Vad är Anders? Ja, men de har gått iväg på lov. Vilka de? Lola och Lundin, vet du. Ja, men fan också! Nej, vad fan är det? Anders. Du kom tillbaks. Ja, jag vill inte gå utan att du hade fått den här. Ja. Tack. Men du och Lola skulle... Nej, nej, Lola, nej. Jag tror jag vet precis vad du vill ha. Okej. Vad skulle du säga om du och jag på en liten dejt? Skit i dejt, vi åker direkt till motell E45. Jag har lite signering kvar bara, så kommer jag. Sen. Jag är redo, med mina känsliga bitar och allt. Då kommer jag sen. Ja, det gör du. Tessan. Mm. Kika i boken. April! April! Nu fattar jag. Jag trodde hon sa att du skulle tycka det var jättekul att du var lite prankdrottning. Var någonting med en lastbil, ett rån. Och du... Oj. Har du ingen humor, Therese? Blev hon arg? Ja. Det var perfekt. Hej, Lola. Hej. Varsågod och sitt. Ja. Jo. Jag känner att jag har gjort mitt i livsmedelsbranschen. Och jag har därför sagt upp mig. Och jag har meddelat huvudkontoret att du blir ny butikschef. Va? Nej, men det är ju fantastiskt. Vad tråkigt att du slutar. Men alltså, tack Pontus. Det här är mitt livsdröm. April! Gud! Det var hon som tvingade mig. 1 april var igår. Och? Nej. Nej, Lola. Vänta, förlåt mig.